Ja, Lina Hurtig, 2-2. Det ser ut som att du skulle bli poängräddare. Det blev du inte till sist. Mycket svidare. Ja, ganska mycket. Ganska mycket. Det är surt. Hur upplever du situationen när du är ute på plan? Slutskedet, allt som händer? Det är tufft. Vi kämpar, vi sliter. Vi blir ganska så nedtryckta stora delar av andra halvlek. Men lyckas ändå kvittera, så att... Ja, de gör det bra, Spanien. Vad du känner inte riktigt fungerar då för att ni ska komma härifrån med poäng? Det är svårt. Vi sliter i försvarsspelet och halkar liksom efter hela tiden. De spelar trianglar runt oss, och sen när vi vinner boll så är vi superlåga och har svårt att liksom få till något anfallsspel där utifrån. Vad känner du inombords just nu då? Nej, men det känns surt. 1-1 hade jag... Eller det var 2-2 kanske det var. Hade jag kunnat ta, men det är surt. Hur tänker du framåt kring OS-kvalet här nu? Ja, det är tufft. Ny match på tisdag redan, och sen... Ja, jag ville vinna allt som är kvar.